din vår. Här är nog inga stora fel och på. För får jag i nackan järriterna, dem har oftast tidrejt samma dag. Semester, 6 veckor om året, tycker jag. En gång på våren, jag har kämpat med hid och varit tillbaka och är behövt bara en sak. Arbetsmoral som en lutheran, jobbar 8 timmar om dagen. Egen stolpa, plug-in hybrid, laddar akkum på arbetstid. Jag stämplar in, 2 minuter in, 8:00 på måndag morgon. ID-brickon visar mitt namn och med händer för firmans man. Mammorna ger mig en ställning igen. Tror jag fickan med mjölkersättningen. Nu har jag en egen karriär. Tänk vilken är till arbete jag. Med kulturkuponger och kvällstillägg. Stora fönster från vägg till vägg. Matservering finns där ner. Med kött, fisk och vegebuffé. Kaffe och gratis nötrim. Ergonomiska tofflor på fötrim. HR Bui har fräcka vitsar. Han och jag vippar gett Fridas pizza. Det finns i Lappland stod till hyr. För familjens allsport lovsbestyr. Både jobb och fritid, känn dig trygg. För firmon har din rygg. Arbetsmoral som en lutheran, jobbar 8 timmar om dagen. Egen stolpa, plug-in hybrid, laddar akkum på arbetstid. Jag stämplar in, 2 minuter in, 8:00 på måndag morgon. ID-brickon visar mitt namn och med händer för firmans man. Släng upp en hand om du är firmans man. Jag sa släng upp en hand om du är firmans man. Släng upp en hand om du är firmans man. Jag sa släng upp en hand om du är firmans man. Jag gick in i väggen, brann både korgen och edgen. Allt jag gjorde vart till ingenting, 8 månaders sjukskrivning. Men jag sa är bra, det behöver vi kan ha. Tack till firmon, det var fina gester. Men nej, för det som jag har semester. Arbetsmoral som en lutheran, jobbar 8 timmar om dagen. Egen stolpa, plug-in hybrid, laddar akkum på arbetstid. Jag stämplar in, 2 minuter in, 8:00 på måndag morgon. ID-brick
idrottsman. Fill your day with good vibes. With Spotify Premium, you can set a non-stop soundtrack for the day ahead. Start 3 free months now and cancel anytime. Tap the banner to learn more. No internet? No worries. With Spotify Premium, you can download the songs that move you and take them offline, wherever. Get 3 free months before it ends. Cancel anytime. Tap the banner to learn more. Onks se päivän pahana? Älä itke, alkaa rakastaa. Karismaattinen roskakori. Piazza Italiassa on tori. Maanantaina ja sopparileivä. Tänään on hupparipäivä. No niin! Hupparipäivä. Kaikki nyt räivää. Elämä voi ja nyt tanssimaan. Hupparipäivä. Kaikki nyt päivää. Rasvata kermaa ja nukkumaan. Mä rakkaan roskareita. Nyt syödään mäkkäreitä. Hei! Mä rokkaan räivädisko. Onks sulla mun pikkusisko? Ei! Sama ruotsiksi räppiä. Se tatamu ja kuningas pähkinä. Skavi heija nuu, helan korvet teija vuu. Tomaatto, päärona, karnevaale, riksottan, kivagare, baccanaalen, centralen. Kan du simma flickan, har du flygande mos i din jack på fickan? Hejsan, det är skogatan. Pungen inte dansa. Liksom Bambi är skoghästen. Stillbesten, liv i västen. Lagsoppan, Jannen. Munk, Jakob och Kaj och Pungen. Sieli huuri, puum, puum. Hupparipäivä. Kaikki nyt räivää. Elämä voi ja nyt tanssimaan. Hupparipäivä. Kaikki nyt päivää. Rasvata kermaa ja nukkumaan. Hupparipäivä. Kaikki nyt räivää. Elämä voi ja nyt tanssimaan. Hupparipäivä. Kaikki nyt päivää. Rasvata kermaa ja Varje gång jag ser en grävmaskin tänker jag instinktivt arma dagar. Till det var jag gjort. Dränerade, monterade gräven i fjärrvärmeröri. Vem vet? Bäst i gott tid och si. Jag står jag bakom stängsli och jag är inte ill. Tills det grabbar som jobbar är det sista som jag vill. Stan i sprängklar saknar ett steg tillbak. Jag vill bara fasta och se. Och där kan vi arbeta. Det rätar upp och gräver grop. Jag står och ser på alltihop. Jag kan vi arbeta. För hela dagen vill jag bara se. Och här vi arbetar. Som min reflex, en värmeväx som är till och med bättre än Gore-Tex. Jag vill se då vindkraftsvindan drar förbi. Det med gröver, manna i sin skontro. Färdig vibrera, forma
Milano. Não é Milano, o Milano estava a dizer aqui as balas.